börjar vi nu! Viktigaste tävlingen på hela året, Schlagerfestivalen. Gud vad den var bra. Gud, men det var, visst var det bra. Visst var det bara såhär visst var det såhär. Och vilka bra låtar. Den här låt efter låt som bara är hur bra som helst. Låt efter låt som kommer att bli klassiker. När vem minns inte än idag låtar som låtar som... Nu kommer det. Ingen annan är du. Va? Vem minns den inte? Minns du den? Nej, nej. Ingenting går som man vill. Är det någon som minns den? Hepp. Då tar vi upp. Flyger vi upp. Vem känner sig manad att nynna lite grann på upp, flyger vi upp. Hör du halva inne? Upp, flyger vi upp. Det var länge sedan den fullade upp. Vad har vi mer här? Vi har låten Vad som än händer. Och vilka artister det var. Gud vad bra de var artister. Artister på topp, artister man minns. Jag når när Kikki Danielsson när Kikki Danielssons röst sprack i finalen. Det var ett stort ögonblick i mitt liv. Tack Kikki. Tack. Och vilka snyggingar. Vilka snyggingar. Men vilka snyggingar det var. Men var hittar man såna programledare? Va? Var hittar man såna programledare? Vilka, Claes Malmberg. Han är liksom fet på det där mysiga sättet. Va? Och Adde Malmberg, men är det inte lite runka över Adde Malmberg? Är det inte så att man sitter och tittar på honom såhär, åh Adde. Det är på något sätt Mel Gibson, Kevin Costner och Adde Malmberg. Vi kollegor till honom brukar kalla honom djuret från Skåne. För han kommer liksom, Adde kommer såhär, åh här är jag, Adde Malmberg, sådär va. Och så rakar han av sig mustaschen, så nu vet inte vad han ska kittla oss med längre. Och nu, mina damer och mina herrar, kommer en man vars bringa ni fick se så sent som i fredags i TV. Kan ni säga så här? Han är ung. Han är blond. Han är från Göteborg. Mina damer och herrar, ge mitt största för Claes Malmberg. Tack. Där gick hon, jag förstår dig. Jag förstår dig så väl. Nej, alltså vad gör man efter detta? Jag är alldeles andfådd. Jag tänkte, vad sa du? Ska jag ta med kläderna? Ja, har du till och den lilla minoriteten? Ja, men det gör ingenting alls, jag har ingenting emot det. Så var det så här att det var på Hisingen i Göteborg. Det var alltså tre stycken grabbar som gick där. Och så plötsligt så kommer en katt gående på vägen. Då säger den ene som har ett oerhört storhetsvansinne att
Lika lång, alltså jag har lika långt organ som den kattens svans. De andra två blir ju då fruktansvärt, alltså upprörda över detta fruktansvärt konstiga påstående. Så de säger så att, nu får du lägga av dig, du kan inte ha så lång. Jo, det har jag. Men du kan inte ha så lång, det är abnormt att ha en så lång. Men jag har så lång. Men herregud, då får du ju operera dig. Nej, jag hade så bra med den, så jag spelar brännboll och jag har slipsen i den. Och jag har mycket roligt med den. På julgransplundringarna så jagar jag barnen med den. Så att, han var oerhört glad, alltså, så att säga, va? Men du kan inte ha så lång, den är ju, det var ju, det var en extra lång på den här katten också. Det var en lokatt där, så det där var skönt. Nej, men det var så här då, det var en katt som hade, det var den. Katten hade blivit någon slags mutation med någon annat djur. Vad kan det varit? En myrslok. Den har fått in. Ja, det var oerhört lång. Den var alltså brandkåren ville använda den som sådär logotyp på bilarna. Faktiskt. Lika lång slang har vi som katten någonstans. Men så de behövde inte åka utryckningar, utan de bara slängde ut slangen och släckte branden. Det skulle Jonas Garella veta. Så hade han liksom kunnat ligga kvar i sängen fast det brann runt om honom. Så jag menar, det är... Nej, bara slangen kom ut. Jo då. Där låg han. Ja, nu är det inte, det var inte Jonas Gardell som sa att han hade lika lång som katten. Så vi inte förväxlar detta nu, så att jag gör något plump påhopp och säger att Jonas Gardell har sagt att han har lika lång som en kattsvans. För det har han inte. Eller hur? Halva inne, vet du. Tänk att gå på krogen så här. Ja, igår var på krogen. Jonas ska kalla mig halva inne. Den är inte större. Men jag bara... Jo, den här historien som jag aldrig kommer fram till, den jag skulle berätta egentligen från början. För jag har ingen aning om vad jag pratar om idag. Jag vet inte riktigt när jag bara pratar. Låter käften gå på något konstigt sätt. Det är också det enda som går på mig. Jag ska snart skilja mig igen. I alla fall, nej, det ska jag inte alls. Är det den kameran som är på nu? Är det den röda lampan där? Älskling, förlåt mig om du hör detta. Och när jag pussade Jonas Gardell var bara på skoj. Gör inte det för fan. Jo, då var det så här då i alla fall att de gick omkring det och så säger de det. Och så, men då säger de så här, då får du visa det i alla fall att du har lika lång som katten svans. Ja, det kan jag visa, du. Herregud. Så han står där mitt på Hisingsbron och drar ner byxorna. Var på tre man hoppar. Nej, men i alla fall, han står där och drar ner, va. Och då så visar det sig att den är ju inte alls lika lång som katten svans. Så de andra säger, men herregud, vad du ljuger för oss. Den är inte alls lika lång som katten. Fan då. Får vi mäta från rövhålet som gör på katten? Tack, tack. Oj, det var inte lätt att ta fram er. Jag tänkte på det. Jag tog mig in från Arlanda, det är enklare. Alltså nu, de är väl fullkomligt görroliga. Jag brukar åka taxi från Arlanda och hit. Och det gjorde jag nu också. Och då finns det ett bolag som köper för 250 spänn. Alltså fast pris är här. Brukar jag åka med dem, för det är ju bra så. Och det gjorde jag nu också, så tänkte jag, var vi nästan framme här i Stockholm? Det var vi inte alls, vi var bara halvvägs eller ja, lite. Så ser jag, taxametern är på, sa jag. Ja, sa han. På 340 spänn stod den då. Ja, sa han då. Ja, men jag ska åka på fastpris, sa jag. Sa du inte? Va? Det sa du inte, sa han då. Nej, det sa jag inte, så måste man säga det. Ja, måste man säga. Men vad är vitsen med det då? Han får välja. Aha, så jag får välja då. Ja. Ja, nej, då kom vi överens där. Så han stängde av den just då. Och så betalade jag 340 kronor för att åka ända fram. Men jag tänkte... Hej, brukar du åka taxi från Arlanda? Ja, hände så här. Åker du 200 då? Ja, brukar jag det, men igår tänkte jag, nej. Idag ska jag ta med en 550 kronor, så alltså. Jag har en fruktansvärd träningsverk. Och det beror på att jag har börjat träna. Någon här som tränat någon gång? Vet ni vad det är? Ja. Alltså för att berätta det så måste jag dra bakgrunden. Det är nämligen så att, som ni vet, så hade jag ischias för ett år sedan. Det vet ni. Ha? Ja, men det vet ni att jag hade ischias. Hur många vet inte att jag hade ischias? Nej, men herregud. Läser ni inte Expressen? Va? Nu, av en ren slump faktiskt, så hade jag med mig den här idag. Jag brukar inte gå... Det är inte så att jag springer runt med den i vanliga fall. Men just nu så tänker jag...
Ja, jag tar den med mig. Oj! Titta, det är inte så att jag vill skryta. Men här, det här kallas löpet. Kan man säga så här? Jonas! Har du varit på löpet någon gång? Här är jag på löpet. Ja. Vi kan skicka runt den så. Då är det jag som ligger underst här och så är det min revisor som ligger, eller vad heter det där? En sån här som trycker på mig där, det är han, överst. Vi skickar runt den åt det hållet. Så kan ni på ettan, det är nästan lika fint att hamna på ettan eftersom hela ettan är jag och också här underst. Jag har så himla ont, Kurtan berättar om kampen mot sin svåra verk, står det där. Kan vi skicka den åt det hållet? Sen tar vi själva mittuppslaget, tänkte jag. Så, det är de här. Så ser jag ut. Alltså det gör så. Är det någon som har haft ischias så vet ni verkligen vad jag talar om. Vi skickar den vägen. Jag säljer bilderna här ute sen på finns sådana kopior. Nej, men i alla fall så var det så här att det gör ont att ha ischias. Det så är det va. Så jag tänkte så här, okej, jag får gå till en sån här, vad heter de? Lyftare, va? Ja, det var jag hela tiden. Nej, de här som man lyfter grejer, alltså gym. Ja, jag får gå till en sån. Till en gym. Man kan ju inte gå, jag tänkte jag går till en gym, får vi se. Men det gjorde jag i alla fall. Och så stod han där, gymmet själv, alltså, och säger så här, du kan börja med att klara dig. Va? Så ja. Jo, börja med att klara dig, sa han. Ja, okej okay, då. Så gjorde jag, naken, och ställde mig framför spegeln. Så sa han så här, vad ser du, sa han. Ja, så jag ser en välbyggd, det kan ni ju själva konstatera på bilden där. Jag ser likadan ut, men lite mer vältränad nu bara, annars så här. Jo, men och då säger han så här, vad ser du? Ja, jag ser en vältränad, ja, lite idrottstyp så här. Ja, ska du inte ta och titta en gång till väldigt noga, så här då. Ja, så gjorde jag det, och så sa han, nej, allvarligt talat, så ser du inte att du är röten? Va? Men ser du inte att du är röten? Röten, vadå röten? Du är genomröten. Är jag genomröten? Hur menar du? Ja, sådana som du. Röten, men du kan säga att jag är röten. Jo, det kallar vi röten. Då är det här. Hänger det här. Alltså, skelettet är bara så, det är precis klara. Men det är musklerna som du ska hålla upp där. De är bara. Och vill du ha ischias två gånger om året så ska du inte bara träna. Men vill du bli av med en ischias så ska du bara träna. Ja, okej, då ska vi bara nu så. Vad kan vi göra så här då? Vad ska vi börja med då? Vi får börja med bänkpress. Vet ni vad bänkpress? Är det någon som har bänkpressat någon gång? Så här. Ligger man på rygg och lyfter en stång så här va? Ja. Så jag säger till honom då, gymmet där. Du kan börja där och lägga på rygg och så stången. Så här. Ja, vilka hjul ska jag ha på den? Va? Så här. Vilka hjul ska jag ha på stången? Hjul på stången? Men du ska inga hjul ha på stången. Ska jag inga hjul ha på stången? Nej. Vad ska jag göra? Du ska bara ha stången. Ska jag bara ha stången? Är det någon här som har legat på ett gym och lyft en stång utan hjul på när det springer andra människor där som har gått lite längre än jag? Men vad fint man mår då när man ligger... Hej, hej. Nej, jag kör bara stången då. Ta lite vacker så här. Det ska ni veta, det här med stand-up kommer, det är bara lögner, påhitt och överdrift och skojeri alltihopa. Men det är rätt roligt att spekulera eller Ursäkta mig, ja. Se, märker jag håller på att få sådana blackout hela tiden. Det ligger hela tiden. Det är gott mos. Jo, så här va. Kvinnan får stå ut med mycket saker som vi män slipper rent fysikaliskt. Det är det jag tänker på. Det är det jag blir lite ledsen för. Som det där med bröst till exempel. Ni killar, ni tänker inte på det så mycket som med bröst. Ni håller på där och drar och pillar och... Ni räknar kallt med att det ska finnas två bröst där hela tiden va. Men tänk de som har stora bröst och springer omkring och släpar på dessa bröst hela livet, dag ut och dag in. Bröst, de hänger där och de är med där alltid. Som du. Eller som ni andra tjejer. Som du har bara ett par gram där till exempel. Du behöver inte tänka på sånt. Och jag läste i Alles. Jag försöker hålla mig ajour. Jag läser Illustrerad Vetenskap, tidningen Hälsa och så läser jag Alles. Och så American Hustler. Jag försöker hålla mig ajour i samhället. Och då läser jag en fruktansvärd sak där i Fråga doktorspalten i Alles. Att man kan få axelspänningshuvudvärk. Om man har
bröst. För att det spänner och det drar och BH:n drar fram hela partiet och man sitter ner och man låser sig och man gymnasiserar ingenting alls, va. Och många använder sport-BH dagligdags och det ska ni inte göra. För det, då drar det fram, för en sport-BH stod det där i svaret att det är inte gjort för att man ska använda dagligdags. Så nu har ni fått det tipset, va. Så ni vet det. Aldrig att man hör att någon snubbe har fått ryggskott för att han har hängpung eller såna grejer. Nej, nej, nej. Rent fysikaliskt sett. Utan mannen, han bara stövlar då. Och bröst, hängpung, ja, det vet ni själva, grabbar. Det syns inte så mycket. Jag var på sånt norskt nudiscenter var inte på, men danskt nudiscenter var jag på. Sicka goa pungar var det här. Egentligen borde det finnas punghållare för en del. Känns som det finns BH. Jo, så det är massa sådana saker. Och när de begamlar brösten, det vet väl ni som är lite gamla. Som du. Du är, nej, jag skojar. Men nu, har vi någon gammal här? Jag zoomar. Hej, nej. Men nu. Men ni vet tjej, och även ni som är unga också och som har haft lite barn och sådär, och när de har ammat färdigt sådär. Det är inte som när ni mötte er kar i början. Det är inte som när ni gullimulade i början. Det blir mer något blå, ja, något blå, blått ådrigt som hänger. Som ett par jaktväskor kan man säga. Och ni blir utnyttjade ni kvinnor. Mannen han är oftast grov och hård. Han kommer hem efter jobbet. Han kastar sin bajsack och sånger tvättgården. Sen går han in och lägger sig på sängen. Kvinna, nu är det dags. Så är det. Framförallt för många KDS-kvinnor ute i landet. Det är hårda bud. Det är hårda bud. Ja. Prästen han kommer hem, fly förbannad. Han har inte kunnat snott ur kollekten idag heller. Nu ska det straffknullas. Ja. Ja, det var dåligt. Men jag vet hur det är att vara kvinna. Jag står på er sida. Mot Moderaterna, mot KDS-arna. Jag vet. KDS-are förresten, det är det finaste man kan ha i sängen. För en KDS-kille är inte så. För när det går för en moderat-kille, det är mer så här. Hur mycket kostar den? Eller hur? För en KDS-kille! En KDS-kille är smidig kille. Det blir inte så mycket väsen av när det går på honom. Det är mer sådär. Det spritter till lite benen sen är det över. Jag var på Buxensklubben och tränade med Håkan Olsson Sankt Bernhards under min hund Nisse då. Jag har en stor Sankt Bernhards, eller en dobman. Och vi sprang bank bakom. Lyra, lyra, Kastade lyran dit och kom tillbaka hit och dit. Och hunden sprang fram tillbaka, va. För den där hunden både kom hit och kastade mig tillbaka. Och så springer det jävla god tro, va. Och den Sankt Bernhards hunden, den ser ju inte lilla mig, nej, nej. Den har ju ögonen liksom på bollen. Och, bollen, och jag har också ögonen på bollen. Så jag ser inte hundjävlen. Och den ser inte mig. Så jag får den Sankt Bernhards hunden över mig. Och bollen under mig ligger så. Och hunden bara blöt, hårig, 70 kilo bara. Ligger och slickar efter bollen. Och när jag låg där under hunden så tänkte jag, så här är det var kvinna har en man över sig. Så här är det. Jaha. Hur många hypokondriker är det här? En, två, det är många fler. Det är bara att ni vågar, varannan människa är ju, eller var fjärde, eller vad det är, hypokondriker. Ni vet ju att hypokondriker, vi är två grupper av hypokondriker. Det är en grupp som bara springer till läkaren hela tiden och så blir de jättesjuka med en gång och kommer utanför läkarens dörr igen. Och så är det min grupp då, vi går aldrig till läkaren, vi undviker allt vad läkaren heter. För att på något sätt så tänker jag så här, om jag inte går till läkaren så har jag i alla fall hoppet för att jag inte är så dålig som jag vet att jag är. Men komma dit och få någon bekräftelse på det, det vill man inte ha. Så jag smyger mig så här hela så, olika jobb, men så här, för att gå till sjukhuset och läkaren, aldrig i livet. Och så, jag har lyckats rätt bra och smyga mig, så jag har inte varit där på väldigt länge. Men i alla fall så hamnade jag där en gång för att jag bröt nämligen benet. Ja, vad ska vi göra med mig nu? Så jag checkade när läkaren kom så sa hon,
Ja, det här ska vi operera. Hon är dansk. Hör ni själv när jag säger det här ska vi operera. Här ska inte opereras någonting. Så, jo, men vi måste operera. För att hade du brutit benet alltså så, så hade det gått av. Då hade vi inte behövt operera. Men nu är det brutit så. Då måste du operera, för annars glider det ner. Så här när det läker. Jaha, ska jag tänka på det nästa gång. Jag bara med ursäkt. Men det, man vill ju inte ställa till besvär. Men det blev så. Så körde de in mig. Så säger läkaren så här. Här har du druckit en del öl. Och annat kanske. Ja, det har blivit lite grann. Vi har tagit livet av några grisar upp. Så blivit det. Ja, men så han, då blir det svårt att söva dig. Det får vi inte göra med folk som har fått i för detta. Utan vi får nog ta en sån här ryggmärgsbedömning. Eller vad det kallas. Så jag fick en spruta i ryggen istället. Ja, men då tar vi den. Så då var jag lite glad där. Va? Så att, jag sa, det är bara, jag tar en spruta vad som helst. Så körde de in den i ryggen. Och där låg jag med sprutan i ryggen. Jag hade inte sprutan i ryggen under operationen. Men jag låg där och opererade så här. Och härifrån och ner så var det på den här tandläkaren. Bara, man kunde ta så här på benen. Jag kände ju att det fanns det med rava. Så låg jag där och så operationen gick väldigt bra. Jag la mig i hela tiden så att narkosläkaren sa om du inte är tyst så sög jag ner det trots alkoholen. Men det, ja, vi fick iväg mig i alla fall och upp på salen. Och så sa jag, kan jag få något att sova på? För det kan man ha då när man är opererad. Så här, ska du få? Så jag fick något att sova på. Så jag somnade så gott där på kudden och mådde så bra där i mina drömmar. Och så vaknade jag. Jo, jag vet att det sista jag tänkte var så här. Konstigt, jag har nog fått i mig en 10 pilsen. Varför att man inte blir pinkig nu? Det brukar man ju bli, vet nu, som sitter här. Men ja, det får väl komma en dag imorgon. Och så tänkte jag, och somnade där och så. Och det gjorde det alltså, någon frukt, ja, herregud när jag vaknade på morgonen. Då kom jag på att den här förlamningen, alltså bedövningen, den bedövar även de här organen som man har då, som man känner inte att man är, men så släpper bedövningen då under min sömn. Och då kommer alltihopa tillbaka så här. Och jag vaknar, och det var det värsta jag har varit med om i mitt liv. Alltså, när det började verka under armhålorna, då det var så. Va? Så jag bara, syster! Syster, jag måste pissa. Jag får ha något sådär. Ja, då kommer hon med. Har ni sett såna? De är såna. Och så går de upp i en strut där. Och rymmer ungefär 2,5 gallon. Nej, de rymmer nog. Då kan det bara 3,5 liter ungefär. 3,5 liter rymmer en sån där då. Och den fick jag snabbt ner så här under täcket. Och så, herregud vad gott det var. Jag var då så här, jag dör. Åh gud vad skönt. Jag kände att jag släppte här från armhålan. Åh gud vad gott det var. Så låg jag. Sa till mig själv, jag sa det inte. Men jag låg där och njöt. Så kände jag så här, herregud, jag börjar bli varm i sängen. För det blir ju så här. Och då tittade jag, nej men här, syster! Jag får ha en till! Och då kom systern in så här. Det här var på skedlasarett. Jag har fortfarande rekordet där. Det är ingen som har lyckats i närheten alltså av denna bedrift. Men sen så fick jag en till. Och syster hon balanserar ut den här. Jag tänkte, får man nog skamliga förslag med den kapaciteten så kan det här inte. Men jag var ut den här. Så fick jag ingen ny då ner under. Men då vet ni ju det att det är värdelöst. När man väl har nypit av en gång så den kan du ta också med dig. Så det är bara fint så. Så det gjorde hon så. Ja. Men då låg den. Jo, den glömmer jag aldrig. Alltså mannen i sängen bredvid. Han var lite äldre och inlagd för en sån här prostataoperation. Och hans blick kommer att för evigt sitta på min näthinna. När de bär ut den här 3,5 litern. Och han reser till sin säng och bara. Nej, herre, jävlar. Nej. Hur många har jag sett? Hur många älskar skräckfilm upp min hand? Hur många hatar det? Och jag hatar också det värsta. Det är ett fy fan för skräckfilm. Alltså varje gång jag går och ser skräckfilm brukar jag ångra mig redan i den där första scenen. Vet den där första scenen när en ensam kvinna går ensam hem på en tom asfalterad gata. Och hennes höga klackar klapprar mot asfalten så här. Klappeti, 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 klappeti. Och efterföljer någon som flåsar och haltar så här. Och tänker att varför gör jag det här? Varför plågar jag mig själv på det här sättet? Klappeti, klappeti. Och varför har hon 5 mil hem och går från jobbet?
Varför tar hon inte taxi? Klappeti, klappeti. Okej, döda henne, låt det gå fort. Nej, då är det bättre att göra en skräckfilm på video, va? Då sätter man på film och sen går man ut och diskar och duschar och sen är filmen är färdig, lämnar tillbaka den och så säger man tack, det var bra. Men du, alla filmer är bara exakt likadana. De är bara exakt likadana. De börjar alltid med någon sån här mystisk och otäck melodi av något slag. Du vet, någon sån här jag vet inte vad jag är. Gud vad kul att vi fem amerikanska ungdomar ska hashparty på stranden. Då kan vi röka jointar och grovhångler, ett sånt som fem amerikanska ungdomar alltid gör. Men vad är det, Betty? Jag tyckte precis det var någon som stirrade på sig uppifrån den övergivna kyrkogården där uppe. Äsch, Betty, lägg av. Hörrni grabbar, nu har jag bara en jättebra idé. Bara så här. Vi går upp och övernattar i det där övergivna huset som inte människa satt sin fot i, sin psykopat slaktades familj där med yxa för 15 år sedan. Ja, det är vi. Hörrni, det finns ingenting att käka i det där övergivna huset som inte människa satt sin fot i, sin psykopat slaktades familj där med yxa för 15 år sedan. Vad ska vi göra då? Du och Michael tar bilen och åker in till stan och köper pizza och lämnar brudarna ensamma där över i huset. Det är människa som också släpper pizza till familjen minst 25 år sedan. Ja, det är vi! Betty, vad ska du och jag göra nu när den blivit lämnade ensamma där över i huset som inte människa sa sin fot till snäpp psykopat slaktas familjen minst 25 år sedan? Jag vet, vi klär av oss i underkläden och putar med brösten. Ja, det gör vi. Det är sån här ögyn och hus som inte människan satt sin fot i sin psykopat sagt att dess familj är myx för 15 år sedan blir alltid så varm. Jag tror jag måste duscha. Jag gör det, Linda, gör det. Jag går omkring er under våningen så länge utan att märka att den stora förkärren är borta. Dusch. Och draperiet gör att man inte ser att det är någon som kommer. Men det är någon som kommer. Är det du, Betty? Är det du, Betty? Och förskärren skär igenom draperiet. Och skär Linda i småsmulor. Och Linda, hon skriker och skriker. Och tarmarna flödar ner i avloppet. Och blodet stänker på kaklet. Blodet stänker på det bländade vita kaklet som är bländade vitt. Fast inte människa sig fot där huset. Så kan det bli som ventilagen. Och Linda, hon skriker och skriker och skriker. Och ner i undervåningen går Betty och hör ingenting. Det korkade, dumma, jävla våpet. Det här fönstret var inte öppet förut. Bäst jag stänger det. Kan det vara det plötsliga elavbrottet som öppnat fönstret? Och åskväder har det blivit också. Linda dröjer, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Ja, vad ska jag göra? Jag vet, jag klarar mig helt naken för det ställer in ljus och går och letar efter Linda. Ja, det gör jag. Linda. Jag tyckte jag hörde ljud från duschen. Bästa grej. Ja, men där har Lindas armar. Var är Linda? Linda! Nu vänder jag mig inte om så att jag inte märker att psykopaten kommer emot mig med höjs försörja. Nu vänder jag mig inte om. Nu vänder jag mig inte om. Nu vänder jag mig inte om.
Nu vänder jag mig om. Ah! En psykopat! Men i sista ögonblicket får Betty inställa in ljuset i psykopatens öga. Hon flyr för livet. Hon är ju storbröstad. Hon flyr för livet men glömmer för den del inte av att pynta med brösten. Och efter följer psykopaten. Han halt bodde i en vaktmästare. Det ska vara dragen de galoscherna. Och sen i slutet blir det en bestialisk strid mellan psykopaten och Betty. Och psykopaten som dittills har varit en högeffektiv mordmaskin får plötsligt inte in ett enda hugg. Jävlar, jag missade. Jävlar, det hugg jag Bert Karlsson i benet. Medan Mike Betty nu får in varenda jävla tandpetare, kniv, yxa, glasskärva som överhuvudtaget finns i kåken, perforerar psykopaten totalt. Om inte Michael, gud nu har jag börjat låta som Magnus Herrenstam. Och sen så om inte Michael kommer i sista ögonblicket och skjuter psykopaten med den laddade pistol han naturligtvis satt med sig på haschpartiet. Och sen är psykopaten död. Och Michael och Betty kysser varandra, för de är ju så lyckliga. Och inte tänker de på att alla deras vänner ligger stympade och lemlästade omkring i huset. För äsch Ture, vem har tid att tänka på sånt när man är ung och kär? Och de går därifrån i gryningen och de sjunger na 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 na. Kom ihåg att låt aldrig någon jävel sätta sig på er. Låt dem gärna sätta på er, men låt dem aldrig sätta sig på er. God natt och må den gode guden bevara er.